Hej alla ni som lyssnar och tittar på mig nu. Jag har varit ute i skolor sedan 80-talet och berättat för elever. När jag berättade så var det väldigt många frågor efteråt. Frågorna var alltid lite trevande och jag försökte att tala om för eleverna att det finns inga svåra frågor. Det är viktigt att ställa frågorna, för frågorna är viktigare nästan än svaren. Det finns ingen entydig förklaring varför detta har hänt. Men det fanns många, många frågor som var och en ger en liten bit av förklaringar. Jag har tänkt att det skulle vara bra att ge mina svar i bokform. För att jag vet inte hur länge några överlevande finns kvar och besvara dessa frågor. Och därefter är det andra generationer som måste föra detta vidare. För det är väldigt viktigt om vi ska kunna behålla demokratin. Jag hoppas att du som snart kommer att få boken i din hand vill läsa den och vill föra dess innehåll vidare.